Mother, mother, there's too many of you crying. Brother, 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 there's far too many of you dying. You know we've got to find a way to bring some loving here today. Father, father, we don't need to escalate. You see, war is not the answer, for only love can conquer hate. You know we've got to find a way to bring some loving here today. Picket lines and picket signs, don't punish me with brutality. Talk to me so you can see. Judge us simply 'cause our hair is long. Oh, you know we've got to find, bring some understanding here today. Oh, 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 picket lines and picket signs, don't punish me with brutality. Come on, talk to me. You can't see what's going on. Yeah, what's going on? Tell me what's going on. I'll tell you what's going on. Right, right on, right on. Assange har inte begått något brott. WikiLeaks publicerade dokument drog fullständigt ner byxorna på världens mäktigaste män i världens största demokrati, USA. De mäktiga männen som alltid hävdat att just demokrati, öppenhet och mänskliga rättigheter utmärker en ansvarsfull modern stat hade avslöjats med just brott mot demokrati, öppenhet och mänskliga rättigheter. Det gällde till exempel lögner och hemligheter som ledde till krigen i Afghanistan, Irak, Syrien och Jemen och lagt dessa länder i grus. Det gällde hur Washington fullständigt folkrättsvidrigt försökt avlägsna andra länders valda parlament, till exempel Venezuelas. Det gällde hur Bush och Obama försökt tysta undersökningar om tortyr och CIA:s Vault 7-kampanj som medger kontroll av din mobil. Det gällde
också USAs stöd till uppkomsten av jihadism i Gulfstater där USA verkade. Och det brittiska parlamentets hemliga löfte att skydda USAs intressen i Irak-utfrågningen. Vi är Sveriges samvete. Vi som är här, vi är Sveriges moral. Just nu, efter så många år, sanningen sitter inspärrad i Storbritannien på order av USA. Det finns fyra länder. USA, Storbritannien, Sverige och Australien som är beredda att skicka Julian Assange till 175 år straff i USA. Vilken moral, vilken rätt har USA för att förfölja en man som talade om för oss, för hela världen, sanningen bakom de där massaker i Irak, Afghanistan och lite överallt som USA är inblandad. Vad är det för brott att tala sanningen bakom de ekonomiska motiven som USA har för att gå överallt de vill och döda människor? Just nu, när de säger att talibanerna har besegrat USA, det är också en stor lögn som de har monterat. Julian Assange ska straffas därför att han sa sanningen, men de säger att han är en spion. Vilken motiv har de för att straffa Julian Assange? I Stockholm finns moralen. Vi har rätt att säga högt. Vi är Sveriges samvete. När alla journalister, åtminstone de flesta, inte vill prata om Julian Assange. Vi är här och vi kommer att fortsätta komma hit och var som helst för att säga sanningen. Vi hälsar Julian Assange, en stor man, våran hjälte.